Virus är egentligen bara nanopartiklar med lite DNA eller RNA inuti. Och Det här DNA eller RNA, alltså virusets kod, är egentligen viruset. Det enda ett virus är är en bit DNA eller RNA som kopierar sig själv. Problemet är att virus behöver kapa celler från ett djur eller människa för att göra det här. De kan inte replikera sig själva utan oss. Och När vi replikerar virus då blir vi sjuka, men viruset i sig själv är en extremt enkel algoritm. Det vill bara kopiera sig själv. Hur stoppar vi då virus? Förenklat kan man säga att vårt immunsystem gör det här på två sätt. Dels utvecklar vi antikroppar som är proteiner som binder till virusets proteiner. Och när de gör det förhindrar de virus från att ta sig in i våra celler. Men det här tar inte hand om virusfabrikerna i våra kroppar, det vill säga cellerna som är kapade av virus. Om våra immunsystem fungerar som de ska så upptäcker så kallade mördar-T-celler vilka celler som är virusfabriker och säger till dem att stänga av och dö, vilket de prompt gör. Och som ni ser så förstör inte vårt immunsystem själva viruset. Det bara hindrar det från att sprida sig. Jag tror att vi som samhälle måste bli bättre på att göra samma sak. Så liksom T-celler måste vi kunna upptäcka våra virusfabriker och säga till dem att stänga ned genom att be dem att självisolera sig. Ett immunsystem för samhället. Virus utgör som sagt en mycket enkel algoritm. och Vi som samhälle behöver en lika enkel algoritm för att bekämpa dem. Och Den här algoritmen är jätteenkel. Alla testar sig själva regelbundet hemma för att se vilka som är smittsamma och be dem att stanna hemma. Och vi kan göra det här idag om vi vill. De tekniska förutsättningarna finns just nu. Så här funkar det. Det finns tester som kallas för antigentester. De heter antigentester därför att om virus hade funnits i vår kropp så hade vi utvecklat antikroppar mot virusproteinerna. Och Saker som antikroppar binder till kallas för antigener. Och antigentesterna funkar så att man tar ett svabbprov i näsa eller svalg och doppar provstickan i en lösning och sedan häller man ut några droppar av den här lösningen på en pappersremsa. I papperskämsan vandrar provet med hjälp av kapillärkrafter och enkelt uttryckt kan man säga att provet fastnar vid en testlinje om det innehåller virusprotein, men annars inte. Det funkar som ett graviditetstest att du ser en linje på ett visst ställe om provet är positivt och det tar ungefär 10-15 minuter att göra på sig själv. Det finns några vanliga invändningar mot den här strategin. Man hör ofta att det här inte skulle funka för att de här testerna inte fångar lika många som laboratorietester eller PCR. Och som jag försöker förklara ganska ingående i min längre video så är jag ganska övertygad om att det här inte är sant. Det finns nu mycket data och här är några exempel som pekar på att de här testerna är mycket bra på att upptäcka individer som är smittsamma. Notera att jag sa smittsamma, inte smittade. Så jag säger det igen. De här testerna är mycket bra på att upptäcka individer som är smittsamma. En annan invändning är att det här inte skulle funka om inte alla följer den här testa isolera sig-strategin till punkt och pricka. Och det ni ser i bakgrunden här det är en enkel modell som jag försöker förklara ingående i min längre video. Men slutsatsen är ganska enkel att förstå. Visst, ju fler som följer desto bättre, men allt bidrar till att sänka R-värdet. Med de tester vi har och en följsamhet på kanske bara 75% av befolkningen skulle vi med stor sannolikhet se en betydande tillbakagång på smittan. Och nya virus skulle vi kunna stoppa snabbt om vi lär oss hur man gör det här. Notera att jag inte pratar om tester tagna av vårdpersonal, smittspårning eller liknande avancerade lösningar. Den här strategin kan funka utan allt det där. Om vi gör det här i till exempel sex månader så skulle det kosta ungefär 20 miljarder kronor. Förmodligen mindre eftersom priserna på de här testerna håller på att gå ner. Och det här kan man till exempel jämföra med, över, med de över 200 miljarder ekonomiska stöd som vi redan har betalat för och som förmodligen inte hade behövts om vi hade haft den här kunskapen för ett år sedan. Det är en enkel algoritm. Bara låt folk testa sig mycket hemma och stanna hemma vid positivt test. Men är inte det här detsamma samma som stanna hemma om du är sjuk då? Dels så tycker jag att det borde vara ganska tydligt nu att stanna hemma om du är sjuk verkar vara en ouppnåelig teoretisk utopi. Strategin som jag talar om här funkar även vid smittspridning vid asymptomatisk smitta också och milda symptom. Och jag tror att om folk får svart på vitt att de faktiskt är smittsamma så stannar de hemma. Och varför ska man egentligen göra annorlunda nu när vi faktiskt har de tekniska förutsättningarna för att kolla om någon är smittsam? Dessutom, och den här punkten tas inte upp tillräckligt ofta tycker jag, om vi lär oss hur man gör det här på ett bra sätt, då har vi en strategi som funkar på alla virussjukdomar och vi står redo för nästa virus på ett helt annat sätt. Om du vill veta mer om det här så tipsar jag mig om min längre video där jag pratar om samma sak men faktiskt försöker förklara saker. Den är 30 minuter och på engelska, men ta gärna en titt på den om du vill veta varför det här skulle funka. Länken finns i beskrivningen.